Just här på Tele2 Arena är det dags på lördag för vad då, DK? Allsvensk premiär, Hammarby-Mallbacken. Mycket trevligt. Blir det bra, Malin? Ja, det tror jag säkert. Jag hoppas att det kommer mycket folk. Mm. Mm. Ni vet varför ni är här, va, Hanna? Absolut. Självklart. Det är dags för damallsvenskan. Vi ska ta fram vilka de här tre tror kommer att sluta etta, tvåa och trea. Vem som vinner skytteligan. Vilken blir årets flopp? Och då pratar vi lagmässigt, det har ni fattat, va? Inte enskilda spelare där. Mm-hmm. Och dessutom då, vem får sitt genombrott? Vem vill börja? Vem känner för att börja? Jag kan börja. Du kan börja. Med topp tre, eller? Föga överraskande. Ska börja topp tre? Ja, gör det. Och tala om vem som vinner allsvenskan 2015. Trumvirvel. Mina röster är följande. Nej, jag tror att Linköping kommer att vinna allsvenskan den här gången. Om de inte åker på några skador så tror jag att Linköping vinner och utmanar Rosengård alldeles utomordentligt. Har ett bra lag, börjar känna varandra och har en bra hemmaren också. De kommer ta många tre poängare. Så att Linköping, Rosengård, Göteborg är min topp trio. Gott så. Vi flyttar vidare. Vi hoppar över dig lite. Jag vill avsluta med dig, Malin. Varför det? Du ska få se. Anna? Ja, då säger jag, mitt tips är då Rosengård, som jag tror ändå kommer att vara strået vassare än vad Linköping är. Så de är favoriter, och Linköping som två. Och så sen Göteborg tre. Mm-hmm. Då har vi en för Linköping, en för Rosengård, och nu har vi... Rosengård. Jag tror samma som Hanna. Och det beror på att de har mest spetsspelare i sin trupp, men... De är så skadekänsliga. Så att det kan faktiskt bli så att DK har rätt sen i slutändan av den här allsvenskan. Men jag tror på Rosengård. Men så kan du ju inte. Och då ska de åka exakt. På. Du kan inte komma med tips. Säga kan jag. Jo, men jag då lär du ju stå för det du tycker. Ja, att säga att gardera dem att DK kan ha rätt. Men om det blir skador kan det bli så. Alltså Linköping har en bredare trupp, men Rosengård har mer spets och spelare som verkligen kan avgöra på egen hand, fler sådana än vad Linköping har. Och jag tror också att man klarar någon skada, men inte för många. Och Rosengård har en riktigt bra målvakt också, Musovic. Som kanske borde vara uttagen till? En VM-trupp. Det är inte för sent, den är inte uttagen ännu. Nej. Svårt lag att slå sig in i, det ett bra gäng där. Svenska landslaget. Nej, ska jag bara. Målvaktssidan borde vara med, absolut. Mm. Första målvakt. Jag tycker att det ligger någonting framför där på bordet. Framför DK så är det lite ironi som ligger och skvalpar där. Ja, vi tar bort det. Tack för det tipset. Nu ska vi gå in på skytteligan. Vem kommer att göra flest mål, Malin? Jag tror att Pernille Harder gör det i år. Och det är för att det är många av de andra spelarna som kommer delta i ett VM. Och då tänker jag så här, det kommer inte hon göra. För Danmark är inte kvalificerade. Hon kommer att vara skadefri. Hon har fått vara med hela säsongen, försäsongen. Och hon kommer kunna fokusera på damallsvenskan. Jag tror på henne. Smart resonemang. Ja. Apropå skador och hon säger borta och så vidare. Hanna? Nej, jag tror på Anja Mittag. Att hon kommer att vinna återigen. Och beroende på att Rosengård kommer att föra så många matcher. Hon har så många spelare som kan leverera så bra passningar och mycket inspel. Och de kommer att ha sån tryck så att hon har även många chanser. Och sen är hon ju en otrolig målskytt och mångsida också som forward. Jag har en ny idol i svensk damfotboll. Det handlar om Fridolina Rolfö och ingen annan. Fridolina Rolfö kommer att ta hem skytteligan den här gången och bli skyttedrottning. Precis som du säger, Hanna, så i Rosengård finns det många som kan lira fram, och det finns det numera också i detta härliga Linköping. Så att Fridolina Rolfö kommer, man kan alltid säga om hon håller sig skadefri och sådär. Det tror hon kommer göra, och så kommer hon få liksom en boost. Hon kommer bli grym efter VM och gjort 4 mål i VM också. Så att, drottning 2015, Fridolina. Till och med det, ja. Om ni skulle sätta lite odds på vem som har tippat favoriten och vem som har tippat skrällen av er tre. Det är inte så svårt. Här är favoriten, här är skrällen och jag är fröken lagom då. Skellefteå. Tråkigt att Skellefteå, tycker jag. Vem får sitt genombrott? Vem blir årets rookie? Och då är rookie, man ska ju vara ung då egentligen, men man får ta valfri ålder här. Vem kommer att kliva fram? Vem kommer att göra det där extra som gör att det pratas väldigt mycket efter säsongen? Nu är ordet fritt. Det är ingen tryckknapp eller någonting. Jag har inte riktigt hunnit gå igenom ordentligt faktiskt det här. Du jobbar ju med det här dagligen och du också. Så att jag har inte riktigt hunnit gå igenom alla spelare. Så och vad du säger är att du har inget svar. Men en ganska given är Musovic som vi var inne på tidigare. Hon känns ju självklar. Hon har ju egentligen nu då tjuvstartat lite i Champions League. Men jag menar, det är att ha tagit första platsen så tidigt som målvakt. Ja, och redan visa att hon...
ja, men är mogen för att stå riktigt tuffa och bra matcher. Ja, men hon har ju redan fått sitt genombrott tycker jag lite grann eftersom hon var så bra i Champions League. Inte i damallsvenskan. Nej, i Champions League. Hon kommer att få det i damallsvenskan också. Jag tänker på en spelare som spelar i ett ungt Umeå-lag. Hanna Sandström, forward, mittfältare. Och hon är så skön. Inställning på henne. Jobbar hårt, snabb, stark. Du såg henne mot Rosengård i fjol. Mm. Riktigt duktig spelare. Jag tror på henne. Ja, Maria Bergqvist trodde också på henne tränare. Ni är duktiga, men jag har fel. Karl där och Stina Blackstenius heter hon. Hon kommer att få sitt stora genombrott. Och det är grym helt enkelt. Det är få som, hon är den nya Josefin Ökvist. Bara, tjum, runt på kanten bara. Kommer förgylla och så kommer hon ta en landslagsplats efter VM. Helst, helst under VM får hon gärna vara med för hon spelar fram då. Det är Fridolina Rolfö. Ja, eller Pernilla Harder. Eller någon annan Harder. Jag tror Harder. Mittag eller vem som helst. Det. Det nej, men Stina Blackstenius, där har ni Blackan är mitt tips. Ursäkta? Blackan. Ja. Hon har ett smeknamn också. Ja, nej, man ska inte säga smeknamn. Blackstenius, Stina Blackstenius. Ja. Bra namn för en kommentator också. Mm. Man ska dra på lite efter mål. Eller förmodade mål. Eller framspelningar var det. Ja, just det. Genombrott. Vilka klappar igenom? Vilka levererar inte fullt ut? Årets flopp i damallsvenskan är? Ja, jag ser att jag tror att AIK kommer att få ett tungt år. De fick ju som en gratis chans, nu kan jag prata, i allsvenskan när man fick vara kvar. Men det känns inte som man riktigt. Man kanske anpassar spelet lite grann, men man ska vara mer på hugget också med några nyförvärv och stärk lite mer. Man har fått tillbaka Jenny Nordin som såklart kommer att vara viktig. Men jag tror att det kommer inte att räcka. Nej, det tror inte jag heller, men jag känner inte det som någon flopp direkt. Det kan nog vara ganska väntat kanske att AIK inte kommer klara nytt kontrakt. Jag tänker... Men de har ju verkligen haft chansen nu. Man har fått vara kvar en gång. Så har de en annan konkurrent här i huvudstaden, Hammarby, som också har snott en del bra spelare hit i huvudstaden. Så att det blir tufft för dem, det tror jag också. Men jag tänker så här, Kristianstad, de pratar om att de ska komma bättre än vad de gjorde förra året. De ska upp på övre halvan. De var femma i fjol, komma ännu högre. Jag tror inte de kommer klara det. De kommer hamna på nedre halvan. Det är mitt tips. De har tappat en del bra spelare. Och vad tror du? Nu snodde min. Va? Nej. Ja. Kristianstad är min flopp också. Nu är det dags att leverera. Men Kristianstad lyckas ju aldrig. De ligger där i mitten. Nej, men de gjorde det bra i fjol. Nej, men de gör det aldrig tillräckligt bra. De har, de har en bra tränare. De har ganska bra lag. Men de står och stampar på samma plats hela tiden. Mia Karlsson och de här. De kommer ju ingenstans. Men har de verkligen siktat högre? Och de har inga pengar de heller, stackarna. De pratar om det på upptaktsen. Men de, men de sticker ju alltid ut hakan och lite kaxiga. Elisabeth där nere är ju lite kaxig på ett härligt sätt. Och det är bra. Det är bra. För att kanske locka till sponsorer och pengar och så vidare. Stackarna, de har väldigt tungt där nere i Kristianstad. För de får liksom ingen som backar upp dem. Stackarna spelar på Vilans IP där. Men med de lite gammal träläktare. Och får inte ens komma åt sin arena och spela träningar på knappt. De har en intressant satsning på unga spelare, akademispelare och så vidare. De kommer 7-8. De har fullständigt kaos. Fullständigt fjärs. Okej, AIK tror du och Kristianstad på er två. Tyvärr. All right. Jag trodde någon skulle ta... Du tippar Linköping som... Etta. Borde ju betyda... För de flesta tippar ju Rosengård. De flesta, ja. Men alla kan inte det här. Nej, men jag tänkte om de missar guldet så blir det lite av årets flopp också kanske. Rosengård, ja. För Dannes. Nej, men jag tycker inte det. Jag tycker inte det. Nej, det är alldeles uppenbart det på ditt tips. Mm. Glädjande nog så hittar ni alla allsvenska matcher på TV4 Play och på fotbollskanalen. Tummen upp för det. Absolut. Kanonbra. Med Malin och Hanna som expertkommentatorer. Och ofta du, va? I kommentatorsrollen. Finns med på törn. Jag tror det nästan alltid. Ja. Nej, för tur var inte alltid... Tack för att ni tittade på den här. Vad ni tycker om de här tipsen, det har inte jag någon aning om. Men det här är i alla fall våra experters tankar inför den damallsvenska premiären på lördag.